Jaha, Jalle Sällström. Du och jag är ju kompisar. Du är ju inte min fiende, va? Nej, det är jag inte. Jag är snarare med och bor i Björnligeskrapan. I Björnligeskrapan? Jag har en kompis som heter Fellowman. Ja. Han har sagt att han bor i en skrapa också. Ja, det är ingen disaster där. Det är ingen disaster. Nej, för han var sjuk här om året. Han hade fått så här herpes simplex. Simplex? Ja. Men var det han som hette Soster? Soster det också. Var det bara, ja. Fellowman har en kompis som heter Soster. Han hade herpes simplex. Ajaj, vilken otur. Ja. Hur gick det för han? Det blev ju en disaster. En disaster. Så är det ju. Han blev ju väldigt sjuk länge. Och det hände samma sak med han som det hände med Nuno i Håmenstaluta. Okay. Han var sjuk i 6 veckor, sen dog han. Ah, Johnny också. Johnny, ja det är... Johnny också är det faktiskt. Men Falancio lever, han var bara sjuk i 3 dagar. Så är det med den saken. Mm. Idag har du inte den svarta gitarren. Nej, idag är vi ju på Väggaskolan. Inte på boken. Nej, just det. Och här har vi en naturfärgad gitarr. Ja, det har du. Mm. Det ser jag. Det kan nog bli succé, tror jag. Jag tror också det. Nu tänker jag sätta på lite musik här, så ska ni göra ett nummer tillsammans här. Vad ska man skrika i början för mening? Oh. Ja, det får du berätta för publiken här, Lin. Vad ska han skrika i början? Hur tänker du där med där det ordet kan vara med? Det blir en disaster om vi går in i och så kommer det där ordet. Ja. Så då säger jag att det blir en... Det sades då om vi går in i oss och så säger Jerry ordet. Ja. Det blir en disaster om vi går in i Björnligeskrapan! Nu åker vi! Just go, I need to go.
Tack.